Välkomna till Kroatien. Ja, tackar, tackar. Det är ni som är välkomna. Hoppas ni får mycket Swede Dreams den här veckan. Ja, det kommer vi att få på den båten. Ja, det får vi hoppas. Och framförallt på den besättningen. Ja, skål. Nu har vi ska vi ta en framme. Ja, är det en framme? Ja. Välkomna hit. Till? Ja, vi är inte överens om vad det här är, men det är en brygga i alla fall. Ja. Och krog finns det. Hej på dig. Var är vi någonstans, Ulf? Ja, nu är vi i en vik, vad snabbt jag inte vet. Sirje. Ja, på ön Sirje. Ovala Mona 14. Ovala Molak. Ovala Mona 14. Ja. Den och gatan där. Ja, nu ska vi äta. Detta är första krogen som har faktiskt toaletten ute. Så man slipper faktiskt gå in. Man kan bara gå bort och sätta sig. Man kan låna personalens tandborste. Ja. Däremot är det så att det är inte restaurangen utan det är grannen till restaurangen. Jaha. Och Lars var inne på toaletten. Ja, hos grannen. Ja. Var det bra och fint där inne? Ja, det var rent och snyggt när jag gick in. Ja. Var det någon granne som kom ut? Nej. Nej. Ja, var det han som kom och skrattade här förut? Jag tyckte det var en dålig tandborste han hade. Ja. Ja, precis. Men ber han titta när han kommer här nu. Ja. Och imorgon. Det är helt okej där. Ja, det. Ja. Men vad gjorde du in hos grannen du? Jag rinner rakt ut i handkanalen, men det är skitsamt. Ja. Och det är ju... Imorgon ska vi segla åt det hållet och det ska vara starka vindar nordväst. Precis åt det hållet vi ska. Och där ligger båden. Nu kan vi zooma lite på den. Nu har vi tagit den lilla jägen. De står tomma där. Och så regnar det som attan. Eller gör det det, Bent? Det är inte blött, va? Det är borta är det solsken. Varför är vi inte där? Där borta är solsken. Varför är vi inte där nere, Bent? Ja, där borta är det solsken. Det är ju mer så högt att det regnar. Där kom den. Och Lars som vanligt syr och lagar flaggorna. Min pappa hade syfabrik. Jag vet det. Min pappa jobbade också på ABV, Aktiebolaget Vitvaruindustri. Din morfars, ja. Ja. Johannesson. Du har också vissa möjligheter då. Ja, precis. Jag tar det gula här, känner. Ja, jag tar det gula, ja. Min far och pappa och sen är viarbetare. Vi kan ta lilla då. Vi kommer in. Det är slaktan. Ja, du borstar dig för det. Det är farfar. Men du fixar ju köttet och det. Och du fixar navigationen och det. Och du fixar avloppen och att vi har vatten ombord. Och du syr. Och jag fotograferar. Kommer jag på YouTube nu?
Ska vi det hållet? Jag vill syra detta hållet. Vi är på väg till Sicilien. Ja. Varför, varför har du huva på? Huva? Är det en sån här... Solkäp. Är det en boråsisk burka? Solkäp. Det syns ut som en burka tycker jag. Nej, det är en solkäp. Bra att ta mot för högt solsken. Du kan inte zooma in det upp och ner på den tankaren. Upp och ner på den tankaren? Ja. Ja, zooma in och zooma in. Nej, jag får vi gå mot burka i Sverige. Ja, det är ljud. Ja. Det är klart att det är ljud. Kommer det ske för år 2020? Nej. Lag mot burka i Sverige. Ja. När får vi det? Nej, det kommer aldrig. Jo, i skolorna. Nej. I skolorna blir det redan under restaurerade 19. Frankrike. Är livet rättvist? Mycket. Nej, just nu är det lite taskigt. Det skulle vara solsken och 35 grader. Ja. Ja. Vi har gjort något fel i planeringen. Vi går åt fel håll. Nu ser man ju inte fram... Ja, skål. Nu ser vi ju inte framöver här för det är lite... vatten på rutan då. Och vi kan titta sen. Och fy fan, vilket fint väder vi går på. Mm. Nu hörde jag åskan där bak. Den är borta. Vad heter vi? På vår resa till Venedig har vi nu kommit till denna lugna vik. Och då käkar vi en tonfisksallad. Tyvärr har vi ingen pasta idag beroende på att gasolen tog slut igår kväll, men vi redde oss ändå. Ja. Och vi får kaffe på maten eftersom vi har lyckats stiga oss till en termos med varmt vatten. Så strax serveras kaffe. Då vill ni ha en väck också någon, eller? Kanske. Vilka frågor? Vad var det du sa? Ja, det var fint. Hur har det varit idag? Vad har vi gjort då? Ätit mat. Ligger lika rån, ja. Nej, men det är lugnt. Vet du vad jag är? Det är seglar och idag blåser det hårt. Och titta på deras kolosseum. Men det var inga tigrar. Vi var nere i källaren och kollade. Det var inga tigrar, va? Nej, det var bara lejon. Alltså, så lejon nu. Ja, så lejon.